Nu är vi hos vår duktiga cirkledare och konstnär Aile Sarja och hälsar på i din lokal, i din ateljé här. Och då är jag lite nyfiken på det här. Du är vår cirkledare, men jag vet inte så jättemycket. När började du måla? Jag har alltid haft det inom mig. Och då började jag på ordentligt 2003 på ABF. Började jag då på målarkurs där och då hade jag mer tid också. Vilken var cirkelledare? Blir jag lite nyfiken? Ann-Grit Svensson och Gunnel Nordén. Mm. Och vi målade i olja då. Gjorde vi. Mm. Blev du liksom helt tagen då att det här vill jag hålla på med? Jo, det är ju... Det är min livsstil. Mm. Är det. Mm. Så att... Du mår bra? Jag mår jättebra. Ja, du mår. Mm. Du, har du prövat någon annan teknik? Akvarell eller något annat? Lite i skolan då, men jag vill utveckla det här med oljemåleri då, att jag vill inte blanda in något annat där, utan enbart olja och göra lite experiment där då, att hur det kan bli. Mm. För du målar ju på har två olika tekniker kan man väl säga, eller? Ja, det är abstrakt och föreställande, fast jag trivs bäst att måla lite halvabstrakt om man säger så, att det ska inte föreställas så tydligt. Mm. Det måste jag säga, jag är ju väldigt svag för. Tycker jag själv är väldigt snyggt. Och nu hade du något annat nytt idag här som vi kommer få se sen, med bladguld. Ja, och lite... Det är det senaste som du jobbar med? Ja. Du, har du varit med på utställningar och sådär? Jag vet att du har ställt ut i Mariestad, men har du varit på mer utställningar? Jo, det har ju blivit lite med åren. Jag har varit i Varberg. Ska till Hova-galleria nu till hösten. Och visat lite privat. Och det har varit då. Ja. Mm. Hur upplever du att vara cirkelledare? Är det spännande och kul? Du är ju en av våra, det är ju alltid fulltecknat, men jag menar det på dina cirklar. Så jag förstår ju att du är duktig, men jag vill gärna veta hur du upplever det själv. Jo, jag tycker det är väldigt roligt att se att alla utvecklas, och jag tycker det är nästan viktigaste att alla får med sig någonting hem när de har gått där. Att det som är... Just nu så har vi ju utställning på golfrestaurangen där alla deltagare får visa sina tavlor en månad åt gången. Vi kommer ha hela det här året. Så jag tycker att många, eller alla, har blivit mycket duktiga där. För våra körledare, de säger att alla kan sjunga. Är det så att alla kan måla? Jo, det är nog så att bara man bokar och sen man ska lita på sig själv. Man ska... Det tog tid för mig också och att verkligen lita på det som man gör. När du liksom ska måla en tavla, hur har du inspirerats av något och går och funderar och sen hur går det till när du... Det är det att jag försöker få en känsla i varje tavla, och det är det här ljuset och färgerna som får göra utan, och sen är det ett lugn vill jag helst ha då, att när man tittar på den så man blir lite harmonisk. Så att det är det som jag har inom. Bilder spelar inte så stor roll och det ska inte vara för mycket detaljer. Men ändå ska de här få detaljerna göra att det blir någon slags känsla i den här dagen. Spännande.
Får vi gå runt lite? Ja. Och du kan väl berätta lite över de olika tavlorna. Ska vi börja här nere? Ja, vi börjar där. Här har vi ju en tavla med vackra björkar. Vad är du inspirerad av? Jag tror ju att jag vet, men... Jag är inspirerad av björkskog, om man säger så. Det har man ju mycket i när man åker runt och... Jag kollar alltid hur björkarna ser ut och då ville jag föra över det till tavlan här. Och det är ljuset även här som spelar en roll som kommer in, kommer in där. Och ja, en väldigt härlig cyprisk umbra kallas den här som den färgen som är där. Mm-hmm. Ja, den är ju väldigt behaglig, ja, lugn tycker jag. Ja, man kan använda den som den är, man behöver inte blanda den om man inte vill. Men att man får så fina effekter med den färgen. Mm. Jättefin. Ja, nu har vi kommit till en... annan teknik, eller? Du får berätta lite om den här tavlan. Ja, det... Här har vi lager på lager och man ser lite utav de här mörkare nyanserna som finns under. Och sen har jag haft dratt lite med palettkniv en ljus över här, så ljusfärg, så att jag tycker man får fram ganska heliga effekter utav det. Jättefint. Här har vi också säkert en 3-4 lager. Du sa att du jobbar med någon kniv eller? Palettkniv. Palettkniv, ja. Så det sista här som man har bara tratt. Det är väldigt. Den är jättefin. Ja, nu har vi kommit till avdelningen med vatten. Flera vackra tavlor. Får du berätta lite om den här? Jo, jag försöker ju få vatten så levande som möjligt. Att man kan känna, höra nästan att hur det låter. Och här är det ju lager på lager. Sen kom samma sak det här att det är mörker först och blir det ljusare. Man ser ju 3-4 olika färger under. Så att det har jag tränat lite på, så att på olika sätt. Mm. Vad inspireras du från att du, eller jag tror inte att det bara är Vänern som du har in någon, hur den ser ut eller? Nej, det är väl, ja, vatten är sånt att det är det havet? Det är havet och det ändrar färgen efter omgivningen. Det är ju aldrig riktigt så här mörkblått, utan det är färg från himmelen. Finns det natur runt så får den färgen därifrån. Så att den är väldigt intressant att måla. Jag förstår. Vatten. Ja, jättefint. Här har vi en jättehäftig tavla tycker jag med otroligt ljus. Mm. Hur har du tänkt här? Här är ju det är de här ljuseffekterna som gör att bilden blir så intressant. Jag kallar den för gryningen. För att då kan man tänka sig att solen håller på att gå upp där. Och här är samma teknik som på de vatten. Att, det är just den här delen som att man ser att det närmast. Den är ju fantastisk tycker jag. Det är det senaste jag har gjort. Där har vi någonting. Mm. Här har vi ju en tavla som jag vet att du har berättat att det är en beställningstavla. Mm. Någon som har beställt den till dig från till sig och då
undrar jag hur du har jobbat, för det är lite speciellt den här tavlan tycker jag. Hon ville ha blå toner och sen var det abstrakt helst, men ändå så vill jag ha lite att det blir lite fokus på bilden, att då jobbade jag i min egen, vad ska man säga då, att men jag tyckte att hon var väldigt nöjd med den ändå, så jag fick lite abstrakta effekter med det här som jag tog sist här över då, att de här linjerna. Hur får man de linjerna? Det kallas för geometriskt måleri och det fick jag med en kniv. Ja, med en kniv, ja. Mm. Och jag tycker ändå att hon var väldigt nöjd med det var hennes färger det här och lackar man den sen då? Man kan ha färgista, men jag brukar inte ha det, men vill de så har jag, kan jag ta det. Mm. Nu har vi kommit till en spännande bild tycker jag. Den är lite annorlunda. Har du jobbat med den? Jag kallar det för annorlunda hus. Och då har jag bara liksom börjat med linjerna. Och det är inget som stämmer, men ändå så har det fått en magi här. För att det här färgsystemet som gör att det är någonting speciellt. Och även lite bladguld där. Den är jättefin. Och den är ju, är det inte lite de här färgerna som du gillar? Jo, det är ju det här naturfärgerna som är mina favoriter. Så att här har vi ju alla de här natur. Och sen passar det bra i inredningen också. För oftast är det ju, möbelvanget har ju sådana färger. Avslutningsvis nu då Raile, så ska vi visa den tavlan som du håller på att måla på nu. Mm. Och den tycker jag ju är jättefin. Du får berätta lite om den. Här har jag en konstnärspasta här under först då. Och sen är det målat mörka tonerna först. Och det har jag använt pensel och jag har använt kniv och jag har liksom att det är den här strukturen som kommer fram. Och sen här är det ju blåd guld som, och det är ju tittaren som får hitta sin egen bild här. Att egentligen har jag endast att det är natur. Det är det som jag har. Mm. Och här har du då använt bladguld, som ja, du säger. Och är det första gången du jobbar med det? Jo, jag har inte jobbat tidigare med bladguld, men det har jag börjat nu. Och jag kommer ta det lite undan för undan och när det där det passar. Och sen även den här konstnärspastan har jag använt tidigare, men och jag tycker man får som ytan bli annorlunda. Man får en bild som är helt annorlunda med pastan. Mm. Vi får tacka dig nu Raile för att vi har fått varit här och fått se på dina underbara tavlor. Och dina cirklar hos oss är ju ofta fulltecknade, men man har ju naturligtvis möjlighet att stå i kö. Vi kör igång igen i höst, eller hur? Ja, jag tackar för att ni kom. Och hoppas verkligen att vi kan köra igång. Det kan vi säkert på något sätt komma igång till hösten. Och som sagt, det var kul. Tack så mycket.